Ajde, jag kommer förbi nu. Folk de ringer på min lur, frågar om brunt. Passa till boysen för det är inte min kund. Ditt flow är chillin, mitt flow är pund. Kuttat upp, vi har snurrat runt. Ta en klunk och beställer vår lunch. Det är lugnt, vanlig hästgårrush. Ta en dusch, ringer upp någon gus, kajka mörst. Brorsan jag har fullt upp. Sen folk de frågar när kommer nästa låt. Jag sa stressa inte, det är grönt och de vill ha grönt då. Men kör hardcore, det är bara ringa luren för den är alltid på. Folk ställer frågor men bryr sig inte om svaren. Jag vill göra mitt och ta en dag i taget. Huvudvärken kommer även om du ej vill ha den. Alla här kan lyckas, bara vi håller oss till planen. Folk de vill mötas med det stress, okej. Det finns Hegge, det finns Abbe så det är lätt, okej. Här är hon Benim han vill test, okej. Här är hon Shu, Benim skulle, okej. Folk de vill mötas med det stress, okej. Det finns Hegge, det finns Abbe så det är lätt, okej. Här är hon Benim han vill test, okej. Här är hon Shu, Benim skulle, okej. Grabbar sitter i bilen, flera lax i pungen. Ni ringer till mobilen för ni hörde det finns dunder. Nummer kackas utanför tuben. Luren white tappas men vi håller lugnet. Jag skriver mina hits, sen iväg till the studio. HDS the shit och du vill bite mitt flow. Bankroll direkt från the bando. Ice cold, whisky är klar så fixa Esco. Ni hittar oss till Rågsfred press mannen. Kom aldrig hit om ni vill ha test mannen. Gary känner säkra för det finns väst mannen. Garys de vill smöra för dem det är lätt man. Jag hörde HD, det finns bara en mannen. Jag är fucking bäst, vilken inte pens mannen. Fortsätter tills jag har en splitter ny Benz mannen. Tills en splitter ny Benz mannen. Folk de vill mötas med det stress, okej. Det finns Hegge, det finns Abbe så det är lätt, okej. Här är hon Benim han vill test, okej. Här är hon Shu, Benim skulle, okej. Folk de vill mötas med det stress, okej. Det finns Hegge, det finns Abbe så det är lätt, okej. Här är hon Benim han vill test, okej. Här är hon Shu, Benim skulle, okej. Vad händer HD?